3505 eller 4305 eller 4306, är det så? Jo. Vilket tal ska stå i rutan? Ser så här. 7 multiplicerar med rutan. Där är x ju. Där är med 5. Där är med 1 är lika med 21. X där är med 36. Ser ni att x kvadrat 35 är 21. Det här måste vara 3x. Så det skulle se så här 7. Multiplicerar med 3x. Där är med 5. Där är med 1. Är lika, i parentes först. Där är med 1 är lika med 21x. Där är med 36. Ska vi multiplicera in så har vi 21x. Så multiplicerar in också. Och därmed 7 multiplicerar med 5. Just det. Jag skulle ha gjort det innan. Här. 7 gånger 3. X. Och därmed 1. Är lika med 21x. Och därmed 36. Vi får se om det blir lika. 21x. Och därmed 35. Där här är 35 plus 1. 36. Och då lika 21x och därmed 36 som vi har haft från första början. Så rutan skulle stå 3.